Men du är ju från Göteborg som sagt. Kan du säga tre goa gummor från Göteborg? Alltså det är så kul, för jag är verkligen ingen typical göteborgare. Jag kan typ ingenting om Göteborg. Nej, men kan du några goa gummor som är från Göteborg? Alltså vad är det? Sanna Jörnvik kommer jag att tänka på direkt så här. Okej, du tänker på influencers. Ja, liksom. Men liksom ja. Tre goa gummor. Okej, vänta, jag ska bara... Ja, men vi har ju Sanna då, som du sa. Mm. Så jag tar henne som en. Ja. Vad för mer? Vi har ju Malin Gabrielsson. Mm-hmm. Är hon som Sanna då, eller? Ja, hon är samma som den andra då. Ja, typ Lukas. Eller Karl. Jonas. Ja, just det. Ja, men vad dum jag är. Ja, såklart. Sen har vi nog inte så många mer. Det var två goa gummor, alla hade med JLC att göra. Va? Jag har ju också hört att du har varit duktigt portad på några nattklubbar i Göteborg. Har du det? Elin? Nej, men slut! Talk to me. Nej. Har du eller har du inte varit portad från några nattklubbar i Göteborg? Jo, det har jag. Men det är faktiskt inte, det är inte på grund av att jag har liksom varit kaos. Nej, utan... Ja, men det är väl mer för att jag har ett ex som jobbar där. Som har varit liksom så. Han vill inte ha cancelat mig därifrån. Nej. Mm. Men det är inga namn eller vad det är för koncern. Men nej. Ja, låt oss säga, vi kan kalla det för Stureplansgruppen. vi kan bara säga så. Det behöver ju inte vara. Den här videon inte släpps idag så jag kan gå ut till Stockholm igen. Jag tror att jag är lite för gammal. Ja, du är för gammal för det. För där var kanske jag när jag var 18-19, det är ju snart 10 år sedan. Men jag vet att man kan gå dit för de stänger ju sen. Så man brukar, krogfolket brukar ju typ gå dit sista timman liksom. Ja, det är ett femställe. Mm. Ja, jag fattar. Sista nödraketen liksom. Mm. Då går man dit. Ja. Har du dragit en nödraket på exet? Vem är bossen i er relation? Jag vet ju vem jag tror att det är i alla fall. Fast det är inte jag, om du tror att det är jag. Jag tror 100% att det är du. Jag tror att du är så här. Bara, nej, nu gör vi så här. Nej, alltså nej, faktiskt inte. Alltså jag förstår. Alltså, det är så... Jag kan tänka mig att folk tror det. För jag hade också trott det om jag har sett liksom så här. Men jag vet... Du är bossen. Du är fucking bossen. Nej, alltså Oskar, han får bestämma jättemycket. Jaha, okej. Men när man ser han på TV så känns ju han skör som en liksom, ja, men han är på väg och, han är på väg att gå sönder det, hela tiden. Alltså, det är inte så. Han är inte sån. Alltså, han ser ut som en liten så crybaby på TV och så här, men han, alltså, han är en man i verkligheten. Är han det? Ja, det är han. När grät han senast? Jag har alltså typ en gång har han typ gråtit för mig och det var liksom när vi var ifrån varandra och han saknade mig. Och det är en gång på ett år. Det är ju både gulligt liksom, och lite obehagligt. Jag har sett mer gråta på TV än han har gråtit framför mig verkligen. Men tyckte du det var gulligt att han grät då? För att ni var ifrån varandra eller kände du så här, oh. Nej, det var gulligt. Ja, det var gulligt. Oh. Ja. Mm. Ja. Men när du ser han på TV, tycker du att han var gullig då också eller tycker du att det blev nej, så här? Nej, det tycker jag är töntigt. Ja. Oskar, va? Men man tycker ju om honom. Ja, han är underbar. Ja, man tänkte ju så här, att det här kommer inte bli lätt för honom, har jag tänkt. Mm. Att hänga med dig, menar jag. Men alltså, jag är inte så komplicerad. Är det så? Nej, jag är väldigt, väldigt så easygoing. Men när togs du senat för att vara flörtig, så att säga? När du bara var trevlig? Det är bara när jag är trevlig. Ja, det är så. Ja, alltså jag har aldrig råkat ut i det innan. Det är därför jag också såhär, vad snackar ni om? Vad är det med er? Mm. Alltså såhär, det har aldrig hänt för mig i Sverige. Och jag menar, jag och mina tjejkompisar, vi är likadana. Alltså, såhär, för mig, jag har fortfarande idag svårt att förstå det. Mm. För att jag tycker inte att... jag kommer inte ändra vad jag tycker och tänker om den incidenten. Liksom. Nej. Incidenterna, får man väl ändå säga. Det var ju inte bara en gång, Elin. Ursäkta. Nej. Det var tv-produktionen och det var, jag vet inte, det var killar i barer och fans moster liksom. Vem var du i skolan? Jag var faktiskt en... snälla. Tror det eller ej. Jag var den populära och den snälla. Jag umgicks liksom med både de som var... äldre och som var populära, men sen var jag även alltså bästa kompis med den som var helt tvärt emot. Så jag var liksom best of both worlds. Du var liksom överallt kan man säga, lite anpassningsbar. Men hur hade du klarat dig på skolveckan i Paradise Hotel tror du?
Alltså inte så bra. Nej. Det är ändå roligt. Nej, så där faktiskt. Du brukar inte sitta och tänka så här, fan vad de är dumma i huvudet. Du tänker så här, nej, de är inte dumma de här. De är inte dumma. De är inte dumma. Men när du och Oscar sitter och kollar på att du tar en dejt med Angelo och du säger, ja men jag hade ju lätt tänkt med dig om inte Oscar hade varit här. Mm. Alltså, hur tar han det? Nej, alltså vi har skogat mycket om det. Jag bara, men han tar Angelo då, alltså, så här, efterhand. Alltså han vet ju att... Men det var alltså så här, vi hade känt varandra i 2 veckor, alltså ja. Kom igen. Jo, visst. Ja, det är klart, det är klart. Men skulle du kunna svara ärligt på, vem hade du valt om du inte hade blivit Oscar? Angelo. Ja, det är Angelo ändå. Ja, det är det då. Ja. Så om ni träffar Angelo, blir det inte lite så här... Nej, alltså jag och han, nej. Jag och han utvecklade... Nej, ni har legat efteråt. Nej, men vi utvecklade en fin vänskap där, jag och han. Och Oscar är ju jättebra vän med Angelo också idag. Han, ja, han är ju närmast honom i huset liksom, eller från dig. Ja. Men när han friade till dig, fanns det någon känsla i dig som ändå ville tänka så här, vad fan håller han på med? Nej, faktiskt inte. Alltså jag var så jävla kär i honom också. Ja. Nej, alltså du, för mig var det så här. Det var så rätt. Det var så rätt. Hur mycket krök var det då? Det var mycket. Ja, det var mycket. Det var mycket. Ja, vi hade ju verkligen inte trott att vi skulle få dricka med tanke på hur det har sett ut liksom. Nej, med alla andra produktioner. Just det. Men alltså, vi fick ju ändå 7 enheter per dag. Mm, 7 enheter, det är också roligt att det är så man säger. Ja, det blir 7 enheter tack då. Men det kan, då kan det vara 7 enheter starksprit och en jävla skillnad mot 7 enheter. Ja, men vi fick välja. Ja, ni fick välja. Mm. Vad valde du? Mycket spice margarita. Okej. Okay. Jag trodde du skulle säga mycket starksprit, men det är väl spice margarita, det är väl starksprit liksom. Och så det var så kul för typ Angelo till exempel, han dricker ju inte. Han gör inte det? Någon gång ibland liksom. Wow. Så vi har ju en lista då som bartendern prickar av streck så att vi får 7 om dagen. Ja. Så man gick ju och tog från, vad kan du skriva upp det här på dig? Skriv upp det på Angelo och skriv upp det på han. Vem hade sämst drickabeteende? Alltså det finns en. Mm. Men jag vågar inte yttra mig. Nej, vi ska inte hänga ut någon. Nej. Men det finns en. Som blev... Vad blev hen? Hen blev... Men lite för mycket bara. Mm. Så. Mm. Trodde man ju inte om Bella. Alltså det här är så kul. Det här är så jag kul. Det här är du blir så här, klipp Bella och du garvar. Klipp. Du har ju också varit med i X on the Beach. Nej, du pratar... Fy fan Elin. Hur har den kunnat gått under radarn? Då var du ju mörkhårig. Ja, jag har deletat allt som har från den tiden att göra. Alltså jag var ett barn. Alltså jag var ett barn. Vilka var du med? Är det några profiler från din säsong som är out there liksom, som man känner till? Alltså jag var ju med Jasse. Ja, Jasse. Men hon har ju varit med 17 gånger. Men det är alltså, samma sak. Jasse, sorry, men du har varit med många gånger. Ja, men Anna-Lisa, Adde, alltså de här. Anna-Lisa? Jaha, okej. Okay. Ja, men hon är ju stört skön. Jo, men hon har ju varit med jättemånga gånger. Var han med också? Han, vad heter han då som kallar sig för... Ardenator. Ja. Vad det? Ja. Oh, har du legat med Ardenator? Elin! Nej. Ardenator har du legat med. Nej, men usch! Men ångrar du den medverkan då igen? Nej, det gör jag inte. Den är begravd liksom. Ja. Jo, men jag gräver ju upp den här nu. Elin, det här ska ut. Hon är ju en ex on the beach tjej från början. Det hade vi ingen aning om. Vilka var med i din, när du var med i Bachelor, alltså, ja, det där det började i Bachelor. Mm. Vilka var Bachelors? Så att Sebastian säga? Och Simon. Men hur långt gick ni där, eller du där? Ja, du var en av 4. Mm. Jag åkte ju ut där också med flörtandet med produktionen och det. Ja. Jag tror ju att det ligger någonting i det där. Ja, det tror jag också. Såklart. Ja. Men å andra sidan, så att jag menar, så länge du sköter dig så har man väl rätt att vara lite flutt. Jag menar, du är ju inte blind bara för att du snart ska gifta dig. Nej. Eller? Nej, absolut. Jag bara pushar dig till att säga, you go girl! Men när du kom ut till mig här i bilen, vad gav Oscar dig några sista råd? Han sa lycka till och pussade mig.
Vet vad jag har skrivit här? Pussades ni? Jag kände det på mig. De kommer jävla med stå och pussas innan hon ska ut hit. För han vill liksom så här, verkligen så här. Nu är du snäll älskling. Men han retades lite först och höll på att jag såg ut så. Jag såg ut så. Jag såg ut lalala. Han ville sänka dig lite. Att du var men, lite ful. Men då är det bara för att han var avundsjuk att inte så han blir tillfrågad. Han hade gärna suttit här. Hade han gärna velat sitta här. Det är så va? Ja, hallå by the way. Han som vi är oss. Ja, han känner ju. Ja, precis, han sa det. För jag pratade med honom. Jaså? Ja, han sa att du hade din första dejt på hans restaurang. Va? Ja. Med min nuvarande tjej? Alltså på Nytorget? Nytorget. Adrasa, eller Nombre. Nombre? Ja, men jag måste... Vad heter han då? Du vet inte vem du bor hos. Nej, hon vet inte vem hon bor hos. Jag är stressad. Ni söp ju igår. Men vad i helvete. Men nu, inte ta med någonting nu att jag inte kommer ihåg att Jo, det är jätteroligt. Och att du också säger det, ta inte med det här. Jo, det är redan klart. Det är i klippningen, Elin. Det är i klippningen. Det låg så mycket, hörde jag. Under inspelningen. Det hörde du. Vad är du det från? Väldigt säkra källor. Jag känner ju också Malin. Ja. Till exempel. Ja. Kan inte lura en lurare, Elin? Nej. Men det var så skönt att vi dubbelkollade och det var så att TV4 får inte visa någonting som är sexuell. Nej, det är det. Så vi bara, då tar vi chansen när vi har den. Vilket var go-to-stället? Var det, var man bara i sin lilla bungalow liksom? Man bara gick undan där? Ja, mestadels. Men vi var även i på toaletterna och sen ett kontrollrum som vi inte visste var ett kontrollrum. Det är väldigt roligt. Men alltså, det var så kul för vi fick höra liksom att de bara kom ut i rummet och så. Ja, för de har ju hört att vi var där, för vi har ju myggorna på. De var ni tvungna på hela tiden? Ja, vi tänkte inte alls på att de skulle lyssna. Så de har ju ändå ljud. De har ljud på. Tror att det var bra lyssning? Ja. Jo, men det ska jag nog inte klaga på. Men sov ni ihop varje natt också? Eller sov man med liksom tjejer och killar sov med killar? Eller sov man med sin partner? Nej, men det var separat. Det var separat. Mm. Ja, varför hade de så för då? Alltså antagligen för att det inte ska hända någonting. Alltså vi dricker liksom. Och de vill ju inte ha, alltså, övervaka oss liksom. Man vet ju inte. Alltså med människor i dagsläget. Det kan ju vara någon sjuk jävel liksom. Men nu var det inte det. Nu var det inte. Eller det vet vi inte. Nej, det var ju bara, det var ju bara du. Du var den sjuka jäveln. Ingen har sagt det till dig än, Elin. Men jag vet det. Jag har hört säkra källor. Ja, hon Elin. Sjuk jävel. Om du skulle tappa din mobil. Mm. Vad är du mest rädd för att de skulle hitta? Eller den personen som hittar? Alltså mina lösenord till alla inloggningar. För de har ju fan teckningar. Jag tänkte säga så här, mina lös... Jag vet inte, jag hörde mina löspatta. Jag bara, vad fan säger hon? Jag vet inte hur jag fick det till löspatta. Men det var jag så här, va? Ja, dina lösenord. Varför har du dem i mobilen? För att jag glömmer av dem hela tiden. Jo, men om du tappar mobilen då blir du av med alla lösenord. Men jag har ju ett lösenord till telefonen. Jo, men om du tappar mobilen då blir du av med lösenorden. Ja, men då kan jag gå in, då kan jag ju på Hotmail så, alltså, få upp dem så jag får nya till Hotmailen. Har liksom. Du Hotmail? Ja. Vem har Hotmail 2023? Gmail? Gmail? Jag har haft Hotmail hela livet, ska jag byta då? Vad heter du där då? Glittertjejen 123 eller? Jag heter Eli Johansson 101. Jag visste väl att det var några siffror. Det har ju alla som har Hotmail. Det finns ju ingen som heter bara så här E Johansson, nej glöm det. Glöm det. Men jag tror att man är lite rädd för att skriva till en sån tjej som dig. Tror du? Ja, jag tror att man, risken att bli nekad är alldeles för stor. Och då skiter man i det. Så skulle jag tänka. Va? Ja. Men gud, så tänker jag då snygga killar. Gör du det? Tänkte du så om Oscar? Nej. Nej, det visste jag väl. Det kändes som det var aldrig någon såhär, han har jag också. Nej, men jag tar Oscar och han verkar ändå snäll. Om du vill göra Oscar riktigt, riktigt glad, vad gör du då? Suger jag. Nej, men vad fan? Nej, gud, nej! Jo, men det nej. Gör du, det ja, gör du, jag vet men att du gör det. Jag gör inte så, jag säger det inte så, säger det lite mer kvinnligt. Okej, hur låter det när du säger lite mer kvinnligt? Nej, men jag går ner på allt.
Eller gör man det när jo, man är tjej? Jo, man gör det. Man gör, man, visst, man går ner. Man går ner. Det är konstigt, varför jag blir generad av det här för? Varför blir jag generad av det här? Jo, därför att Oscar är 50 meter härifrån. Jag känner och ser hela liksom grejen att han gör allt det här. Du kanske gjorde det på han i morse. Vad vet jag? Hon gjorde det i morse. Har du något frikort? Alltså jag vet, alltså jag älskar ju han dansken som gör reklam för Carlsberg. Så jävla sexy. Så om Mats Mikkelsen. Heter han inte det? Mats Mikkelsen. Är det så han heter? Jag tror han heter. Han är snygg. Han är snygg. Han är väldigt riktigt snygg. Manlig. Jag har stått i en hiss med honom. Har du? Sen kysste han mig. Nej men han skulle jag säga faktiskt tror jag. Ja. Det var ju ett bra frikort. Jag gillar den såg jag liksom inte. Vet Oscar om att det är ditt? Jag har nog nämnt det. Ja. By the way. Men har Oscar någon frikort? Ja, han har väl en typ Megan Fox. Jag tyckte han har Mats Mikkelsen. Han också. Ja, men jag tar samma som dig älskling. För att ifall vi of träffar course, my horse. Ifall vi träffar honom, då kan jag också vara med. Det är jätteroligt. Ja, det hade varit det. Men det är också, vet du varför det är extra roligt? Mm. För man känner när man har sett honom på TV att det skulle kunna vara så. Jag tar samma som dig älskling. Är det okej eller att jag tar samma som dig? Jo, jag kan ju min Oscarslåt. Jag har en kärlekslåt. Håkan Hellström. Nej, absolut, jag gillar inte. Nej. Jag har inget med Göteborg att göra. Nej, du bor bara där och född där. Så annars har jag inget med Göteborg att göra. Det är så enkelt är det. Punkt. Nej, jag älskar Göteborg. Kärlek. Okej, men det är den här Forever Young. I wanna be forever young. Men grejen är så här, Det är inte dumt. Nej, men det är en fin låt. Ja. Och nu tänker jag på att det var en kärlekslåt. Och nu... Hur kunde det bli det? Det är en så jävla gammal låt. Det är det jag menar. Jag tror att vi behöver gå in på lite så här Google Translate och lyssna på vad fan de sjunger om ens. Ja. För jag tror bara att vi tycker att den är fin att lyssna på. Så jag bara, det här är vår låt. Har vi liksom sagt nu ett års tid. Men jag tror inte vi... riktigt har lyssnat in texten. Nej, eller vet varför är det våra låt? Den är mer såhär, den här var bra, vi tar den. För alltid ung, jag ville vara för alltid ung. Det är din och min låt, Oscar. Puss på dig. Säg någonting du kan säga när du har sex, men som du också kan säga på en familjemiddag. Man kan väl säga allt som det, alltså... Men det här var ju nice. Ja, det kan vi säga. Bra jobbat, pappa. Nej. Det var så bra tills pappa kom in i bilden. Men pappi då, får man väl säga. Ja, om du nu kallar Oscar för pappi så absolut. Ja, men det gör jag. Ja, det gör jag. Det är väl en jävla tur. Nej, men alltså, man kan inte tro det om Oscar. Jag visste det. Din jävel! Ja, men det är verkligen... de lugnaste vatten. Alltså, han har ju... den sidan där och det är liksom så det är ju, ja gud det är därför hade det bara varit den Oscar alla ser tror att man hade liksom bara men han är en badass i sängen alltså, vad roligt. Är det så att du har blivit lite så här, oj nej men vet du vad det där vet jag inte om jag orkar med Oscar eller har det bara varit jag roligt? Jag är nog öppen för allt jag med ja, så. Nej det är bra. Du behöver inte säga mer så. Det är bra Martin. Och jag vill inte veta mer. Jag vet redan tillräckligt. Nej. Inte? Nej, jag var mest parfym faktiskt. Du, tack för att du kom hit. Puss! Hej då!